Så låt oss samlas här i hans namn. För då är han mitt ibland oss. Amen. Vi ska nu välkomna till er på Facebook. Och vi har hållit på en liten stund här och prisat Herren. Och lovsjungit honom. Jag kommer att predika här om förbered dig i temat. Och nu så ska äldste Eva här leda oss i kollekttal. Och sen kommer söndagsskolan att gå ut. Det blir väl någon lovsång först också. Amen. Amen. Halleluja. Ja, det är så härligt att lovsjunga. Så ska ses inte Bibeln trilla ner. Det är en väldigt tjock Bibel. Sådär. Ja, halleluja. Ja, jag börjar med att lägga det här kollekttalet också i Herrens händer nu. Vi ber här att du är med här med oss. Att du leder våra tankar, du öppnar våra hjärtan och du uppenbarar för oss hur du tänker. Hur du ser på det här med givande och kollekt. Och hjälp mig att föra fram ditt ord här nu idag. I Jesu namn. Amen. Ja, tack Jesus. Vi i Betania-församlingen är tacksamma för att Herren har anförtrott oss att vara här och att också förvalta medel som han har satt oss att förvalta. Och att han använder oss, han leder oss hur vi ska använda de medlen. Och vi samlar in pengar varje gudstjänst för att vi ska kunna följa hans ledning i att på olika sätt bygga hans rike, låta hans rike breda ut sig genom att evangelisera, göra lärjungar och att dela med oss till de behövande, de som inte har någonting, som behöver mat, som behöver kläder. Och vi går ut och delar ut biblar, vi delar ut traktat och olika saker för att folk ska få upp ögonen för Herren. Och jag tänkte läsa idag från ett ställe i Bibeln som ofta används, i alla fall delar av det i kollekttal. Och som även jag har använt förut. Men som kanske är lite djupare än vi... Ja, har lite fler bottnar än man kanske först tror. Så jag ska titta på tre saker. Men jag ska börja med att läsa det här bibelordet. Och det är från andra Korintierbrevet. Kapitel 9. Jag tror vi läser hela kapitel 9. Och det är alltså Paulus brev till korintierna. Och han skriver om insamlingen till de heliga. Egentligen behöver jag inte skriva till er om hjälpen till de heliga. Jag vet hur villiga ni är. Och inför makedonierna brukar jag berömma mig av er goda vilja och berätta att Akaja har varit redo sedan i fjol. Er iver har sporrat de flesta. Nu sänder jag ändå dessa bröder för att vårt beröm av er i denna sak inte ska visa sig vara tomt prat. Och för att ni, som jag redan har sagt, ska vara förberedda. Annars får vi, för att inte säga ni... Stå där och skämmas när de makedonier som kommer med mig finner att ni trots allt vårt förtroende för er är oförberedda. Därför anser jag det nödvändigt att be bröderna resa till er och i förväg göra i ordning den gåva som redan är utlovad så att den kan ligga färdig som en frikostig gåva och inte vara snålt tilltagen. Det säger jag, den som sår sparsamt ska skörda sparsamt. Och den som sår rikligt ska skörda rikligt.
Var och en må ge vad han har beslutat sig för i sitt hjärta, inte med olust eller av tvång. Ty Gud älskar en glad givare. Och Gud har makt att låta all nåd överflöda till er, så att ni alltid och under alla förhållanden har nog av allting och kan ge i överflöd till varje gott verk. Skriften säger, han strör ut och han ger åt de fattiga. Hans rättfärdighet varar i evighet. Han som ger såningsmannens sådd, säd till att så och bröd till att äta, ska ge er säd och mångdubbla den och låta er rättfärdighet bära god skörd. Då blir ni rika på allt och kan vara frikostiga i allt. Och det kommer att föra med sig att man tackar Gud när vi överlämnar gåvan. Den tjänst ni utför med denna insamling bidrar inte bara till att fylla de heligas behov, utan bär också rik frukt genom att deras många tacksägelser till Gud. När ni nu består provet i denna tjänst kommer de att prisa Gud för att ni lydigt bekänner er till Kristi evangelium med så gott hjärta, delar gemenskapen med dem och med alla. De kommer också själva att be för er och längta efter er på grund av Guds överväldigande nåd mot er. Gud vare tack för hans obeskrivligt rika gåva. Amen. Tack Jesus. Ja, det första jag tänkte på var det här att var och en ska ge vad han eller hon har beslutat i sitt hjärta och inte av olust eller tvång. Och det kanske man ibland tänker på att ja, men jag känner inte att jag ska ge så mycket, så då behöver jag inte det. Men här i det här bibelordet står det ju faktiskt att han uppmanar till en frikostig gåva som inte är snålt tilltagen. Och så att den ska vara förberedd, så att man redan innan har förberett sig för att, så att man har, ja, så att man vet vad man kan ge. Och då står det att då blir vi välsignade. Vi får i överflöd. Och det kanske man också har tolkat lite olika. Att, ja, men då, om jag ger, då ger jag för att jag ska bli välsignad med mera pengar. Så att jag ska kunna köpa saker till mig själv. Och leva i överflöd. Och lyx. Men det står faktiskt att vi ska få överflöd. Så att vi kan ge till varje gott verk. Till de fattiga. Så att överflödet är meningen att vi ska ge bort. Så att vi kan vara frikostiga i allt. Och det hänger ju ihop med att det är ju inte våra medel. Utan allting kommer från Herren. Så att det han har anförtrott oss. Det, om vi då delar med oss av det till de fattiga. Till och ger in i Guds verk. Då får vi mer. Så att vi kan ge ännu mer. Så för att då blir, ja, då uppmuntrar Gud oss. För att han vill att vi ska göra det. Men vi blir också välsignade själva så att vi får vad vi behöver. Och den tredje punkten var att det här leder ju också till då, som det står, att de som ser det här, de tackar Gud. Så att det leder till att vi förhärligar Herren. Det blir som en, ja, en rik frukt som prisar Herren. Och ja, så att det var det jag tänkte på, att vi ska tänka på att förvalta det som Gud anförtror oss. Så att vi sår in på rätt ställe. Och att det blir till ära för Herren. Tack Jesus. Så jag ber nu för varje givare. Att du välsignar dem, Herre. Att du välsignar gåvan som kommer in. Så att den mångfaldigas och så att den kan användas och välsigna många. I Jesu namn. Ska vi se, nu gick Roman iväg. Men någon som vill gå runt Lennart. Med den här så har vi swishnummer. Både på skärmen och på väggen här. Tack Jesus. Så ska vi sjunga en lovsång till innan pastor Kristina börjar predika om, som också handlar om att
ska göra oss redo, men inte med pengar då i första hand. Ja, vi ber först för, tackar för gåvan, och vi ber ut Herrens välsignelse över den här gåvan. I Jesu namn. Amen. Vi tar en lovsång. Vi tar den här igen, ödmjukhetens konung. Tack Jesus. Oh, tack du som är ödmjukhetens konung. Vi ber att vi ska få lära av dig. Gud, hör min bön igen. Lär mig ödmjukhet, så jag kan likna dig ännu mer konkret. Guds ande, låt ditt ljus få leda mig till ödmjukhetens väg ännu närmare dig. Gud, du som älskar hjärtats brutenhet, du är det svagas vän, du tvättar trötta fötter, du läker våra sår. I allt jag likna dig Jesus, låt ditt hjärta forma mitt. Du som är ödmjukhetens konung, allt jag har är ditt. Sande, låt ditt ljus få leda mig till ödmjukhetens väg ännu närmare dig. Gud, du som älskar hjärtats brutenhet, du är det svagas vän, du tvättar trötta fötter, forma mitt. Du som är ödmjukhetens konung, allt jag har är ditt. Ja, Jesus, allt jag har är ditt. Allt jag har tillhör dig.
Då, oj. Varsågod, fram. Kom fram, pastor Kristina. Tack så jättemycket och tack för... välkommen till dig. Härligt och bra kollekttal. Väldigt klargörande kollekttal var det. Och precis just det här att vi satta som förvaltare av det som Gud anförtror oss. Och Jakobs brev lär oss också att när vi ger så ska vi inte ge för att slösa bort det på rikedomar, på egna njutningar, utan för att kunna välsigna andra, för att Guds rike ska växa. Ja, då ska söndagsskolan gå ut. Så ska vi sjunga den här sången som vi brukar. Jag går på livets väg, jag går på livets väg. Där kan allting hända, men jag kan vara trygg. För Gud finns över mig och under mig, framför mig och bakom mig. Och Gud omsluter mig på alla sidor och håller mig i sin hand, och håller mig i sin hand, och håller mig i sin hand. Amen. Ja, då ska vi gå in i predikan. Och jag ska börja med att be. Vi har ju haft en härlig stund här och bett och tackat också. Och nu så ska vi gå in i en predikan strax här med temat Gör dig redo. Vi börjar med att be. Ja, Herre, vi tackar dig, Fader. Vi tackar dig, Herre, för att du är närvarande här med din helige ande. Tack för dina änglar som också är här. Tack att du fyller den här platsen. Tack att du rör vid alla som lyssnar, både de som är här. Och du rör särskilt vid dem, det tror jag. Och du rör också vid alla som är med på nätet. Tack helige ande, tack Jesus. Du är inte begränsad utav rum, du är inte begränsad utav tid. Utan du kan röra vid alla oavsett var man befinner sig. Tack Jesus att du just nu bara vill möta människors behov. Du vill möta oro. Du vill komma med din rättfärdighet. Du vill komma med upplysning. Du vill öppna våra hjärtan så att vi kan förstå ditt ord. Så att vi kan lära känna dig. Så vi kan förstå mer och mer av vem du är. Och hur du agerar och din vilja. Så jag ber nu, Fader, att den här förkunnelsen som du har lagt på mitt hjärta, att den ska hjälpa oss att göra just detta. Förstå och få lite mera förståelse för vad som händer också i den tid vi lever i. Jesus, jag ber om kraft och styrka. Jag ber att vi ska, när vi får mer förståelse över ditt ord, att det också hjälper oss att förstå hur vi ska leva våra liv för att vara till behag för dig, för att det ska behaga dig. Herre, att våra tankar ska behaga dig, att våra gärningar ska behaga dig, att det vi talar ska behaga dig. Jag ber, Herre, att vi ska få uppleva din reningseld här idag. En eld av rening. Det ber jag för, Herre. Jag ber om en reningseld. Och jag ber, Herre, också att vi ska se hur stor den nåd är som du erbjuder oss människor. Att det finns möjlighet att bli benådad. Att det finns möjligheter att få leva i en evig gemenskap med dig. På en plats där det inte finns några tårar. Ingen död, ingen gråt, ingen djävul. Tack Fader, det är det som är min bön. Att vi ska få se
mer av din härlighet, din helighet, din eld och din kärlek. Tack Fader, för du är stor. Du är stor och du är mäktig. Du är allsmäktig. Därför så får vi bäva ibland när vi kommer inför din storhet. Vi får bäva inför din härlighet och väldighet. Amen. Jag tror faktiskt att vi ska sjunga en sång till innan vi går in i den här predikan. Och det är den här O store Gud. Det är en gammal psalm, men den pekar på Herrens stora makt. Vi sjunger den. Och Guds storhet. Jesus.
store Gud, o store Gud, då brister själv ut i låtsas Gud, o store Gud. Herre, vår själ brister ut i lovsångsljud. Och när min frälsta ande, jag hade en vers här som inte var med här, när jag i Bibeln skådar alla under som Herren gjort sedan första Adams tid, hur nådefull han varit alla stunder och hjälpt sitt folk ur livets synd och strid. Då brister själen ut i lovsångsljud. Vilken nåd från vår Herre att han befriar oss från synden. Då ska jag gå in i den här förkunnelsen. Gör dig redo. Den här temat går ju lite grann ihop med det tema som äldste Eva fick i fredags. Ske Guds vilja. Och hela Bibeln bygger på Guds vilja, den varad för oss människor. Att vi genom Bibeln kan få lära känna vem, lära känna Gud, lära känna hans storhet, hans mäktighet, hans helighet och vad han vill. Och att hans vilja är inte som människors vilja, utan han är mycket större än vi. Men av nåd så kan vi bli förvandlade så att vår vilja också blir att vilja göra hans vilja. Amen. När jag nu ska tala om gör dig redo så ska vi gå igenom lite bibelord här. I den här förmiddagen. På hur Gud dömer i olika frågor. Och vi ska titta på exempel i Gamla testamentet för att försöka förstå den tid vi lever i och vad är det som händer. Så att det är egentligen ett litet bibelord. Jag tänkte börja med att berätta att jag hade en dröm. Förra veckan hade jag en dröm. Och den, jag tror nu kan vi faktiskt säga att den är profetisk, den här drömmen, för vi ser den gå i uppfyllelse redan. Och det var så att jag satt på ett tåg i den här drömmen. Och det var ett pendeltåg. Och jag var på väg till ett hotell. Som låg vid en hamn. Och sen när jag kom till den hamnen så skulle jag ta en färja ut på någon av öarna som låg utanför. Och det här var någonstans i Stockholmstrakten. Men av något skäl så stannade vi till med det här pendeltåget. Och platsen där vi stannade, det liknade lite grann Hammarby sjöstad, ni som har varit där. Och det låg in till någon tunnel. Så det låg vid vattnet. Och det kan ha varit Liljeholmskajen, det kan ha varit Hammarby sjöstad, det kan ha varit en annan ort, det behöver egentligen inte ens ha varit Stockholm. Men det var i alla fall ett lokaltåg som jag åkte. Det var exklusiva hus som låg alldeles intill vattnet. Och när jag står där och ser så ser jag hur stora vågor slår upp flera våningar över det här huset. Det såg jag i drömmen alltså. Vågor som har slog upp så här. Och innanför de här fönstren, där bodde det ju då inte ett ont anande människor. Det var en katastrof som kom och de som bodde där var inte beredda. Så det kom höga vågor så här som slog flera våningar upp. Och så fick jag veta att det skulle inte finnas någon mat ute på de här öarna dit jag skulle. Så det var väldigt viktigt att jag åt på den här restaurangen eller på det här hotellet dit jag skulle då innan jag åkte ut på öarna. Och jag vet inte varför jag skulle dit, det vet jag inte. Men
jag vet att Gud talar om naturkatastrofer och krig i Sverige. Och nu har det gått en vecka sedan jag hade den här drömmen. Och nu har ju då Malik börjat dra in över Sverige. Och rubriker som jag läste här nu i morse var att många hushåll då har blivit strömlösa. Och så jag har det här temat, gör dig redo. Och det är ordet då som kommit till mig från Herren. Och det har han också visat mig i Hosea, profeten Hosea 4:8-9. Vi ska tala lite grann om Daniel 12. Och vi ska prata lite grann om Matteus 24. Han visade mig också Psaltaren 106, men det kommer jag inte gå in på idag, men det kan du läsa själv. Och vi ska börja med Samuelsböckerna, vi ska titta på krönikeböckerna och vi ska titta lite på Josua. Så ta gärna fram biblar också, ni som sitter på nätet, och så kan ni följa med i skriften. Amen. Jag tänkte börja med en fråga. Vi vet ju att av tidningarna att det är ett krigshot mot Ukraina, från Ryssland. Och då är ju frågan här, kan man be mot kriget? Ja, det är en bra fråga. Måste kriget komma? Det är en annan fråga. Och vi kan ju se nu att många kristna nu ber mot det hot vi har om Rysslands invasion i Ukraina. Är det fel? Eller är det rätt att be mot kriget? Svaret måste bero på vad Herren säger. Faktiskt. Och det är det vi ska titta på här. När han säger, ske din vilja, ske Guds vilja. Rent mänskligt så är det ingen av oss som önskar sig krig. Ingen av oss önskar sig naturkatastrofer. Men inget händer utan att Herren vet om det och till och med tillåter det. Varför? För att det ska leda fram till någonting som han vill, som är större än det vi ser. Och vi ska titta på, för att försöka förstå det här, så ska vi titta på Gamla testamentet. Där ser vi att Gud låter krig komma. Ibland ges Guds folk till och med i fiendens hand. Varför? På grund av de domar som Herren sänder. Men ibland var det för att Israel, Guds folk, helt enkelt fick många fiender. Okej, så när krig hotade på grund av synd, då sände Herren sina profeter för att de skulle förkunna de här domarna och predika omvändelse så att folket omvände sig, så att Herrens dom skulle upphöra. Men kung David frågade ofta Herren, ska du ge fienden i min hand? Han gick till Gud och frågade, ska du ge fienden i min hand? Ska jag ge mig ut och strida mot dem? Ett exempel hittar vi i Andra Samuelsboken kapitel 5 och vers 17-18. Och där står det så här, att när filisterna hörde att kung David hade blivit smort till kung över Israel, drog de alla upp för att söka efter David. När David hörde detta gick han ner till borgen. Sedan filisterna hade kommit fram spred de sig till Refaimdalen. Då frågade David Herren, ska jag dra upp mot filisterna? Ska du då ge dem i min hand? Herren svarade, dra upp, jag ska ge filisterna i din hand. Det här är ett typiskt exempel på en attack. När fienden hörde att David blivit smort till kung, alltså till tjänst för Herren, då drog de ut för att söka efter honom. Vad gör David? Jo, han frågar Herren om Herren ska ge fienden i hans hand. Amen. Men vi ser att när samma David senare faller i synd, därför att Satan, ett exempel,
Jag ska inte ta det här med Batseba som alla känner till. Utan jag tänkte ta ett annat exempel. Och det är när David äggas av Satan att räkna Israel. Alltså, vad är synden? Jo, det är ju högmod. Och det är att han lyssnar på Satan. Va? Att det inte var Gud som sa det. Utan det var Satan som sa till honom att han skulle räkna Israel. Då kom domarna istället över Herrens folk. Och det sker i första krönikeboken 21:1. Och då står det så här. Men Satan trädde upp mot Israel och uppäggade David till att räkna Israel. Och innan har vi sett att David vunnit seger efter seger mot Israels fiender. Men här, på grund av högmodet, så är vi jättetacksamma om vi lyssnar nu på förkunnelsen. Och, ja, så vi inte sitter och pratar själva. För då stör det alla andra. Och också mig. Jag behöver koncentrera mig så jag hör vad den helige ande säger. Så då är det alltså ett högmod som kommer smygande här, va? Det finns alltså en risk här när man lyckas och så kanske man börjar bli lite högmodig. Och så börjar man lyssna på fienden istället. Och då utnyttjar Satan det här och äggar David till att räkna Israel. Vad händer då? Då händer faktiskt det här att David hör inte längre Herrens röst. Så istället så sänder Herren en profet som heter Gad. Och Gud låter genom honom David välja vilket straff han ska ha. Så David här, han får välja på tre ting. Nummer ett, det är hungersnöd i 3 år. Nummer 2, förödelse i 3 månader. Genom dina motståndare. Att du inte kan komma undan deras svärd. Nummer 3, Herrens svärd, lyssnar nu, med pest i landet under 3 dagar. Då Herrens ängel sprider fördärv inom hela Israels område. Då väljer David det sistnämnda. Han väljer alltså pest i Israel. Och 70 personer dog i Israel. Men när Gud sände en ängel mot Jerusalem då för att staden skulle bli ödelagd helt enkelt. Den skulle bli förstörd. Då sa Herren själv, det är nog. Dra tillbaka din hand. Det står i vers 15. Så Herren ångrade då det han hade tänkt göra. När han såg hur ängeln höll på med den här ödeläggelsen. Och det läser ni alltså i första krönikeboken kapitel 21 vers 14-15. Och därefter läser vi att David byggde upp ett altare. Ett altare för Herren och offrade brännoffer och gemenskapsoffer. Han ropade till Herren som svarade med eld från himlen på brännofferaltaret. Och det står i första krönikoboken 21-26. Så då läser vi nu i vers 27-28 och där står det så här. På Herrens befallning stack ängeln tillbaka sitt svärd i skidan. När David i den stunden såg att Herren hade bönhört honom på Jebusiten Ornans tröskplats frambar han där sitt offer. Alltså David hade fått nöd för folket när han såg pesten dra fram för den synd han hade begått. Och han visste att han hade begått den här synden. Och så sa han till Herren i vers 17, var det inte jag som befallde att folket skulle räknas? Det är jag som har syndat och gjort det som är ont. Men dessa, min jord, var har de gjort? Herre min Gud, låt din hand vända sig mot mig och min fars hus, men inte mot ditt folk så att det blir plågat. Det var då som Herrens ängel alltså befallde, det står, han kallas siare här, va? En siare är någon som ser i framtiden. Att säga till David att han skulle gå och resa ett altare åt Herren. Så det var alltså profeten här som sa att han skulle resa det här altaret. Och profeten talade också om var på Jebusiten Omans tröskplats. Och när David då lydde den här befallningen genom profeten. Så att han byggde altaret på alltså Herrens befallning och offrade på den här platsen
Då såg han bönesvaret. Ser vi kopplingen här? Lydnad, bönesvar. Men fortfarande så hade han alltså inte själv hört direkt från Herren den här instruktionen på grund av synden. Därför fick profeten tala till honom. Herren hade redan sagt åt ängeln då att upphöra med förstörelsen av Jerusalem och sticka tillbaka sitt svärd. Men när David lytt och byggt altaret och offrat, då såg han att Herren bönhört honom. Alltså då såg han. Alltså det finns också att ögonen öppnas när synden upphör. Så vad är det vi har lärt oss? Jo, David var en krigare. Och när han syndade kunde han alltså inte längre stå i gapet för Guds folk. För det är det som är uppdraget för den som går i fronten. Nu i Nya Testamentet är det för den som går i fronten för en församling. Då ska man stå i gapet för den församlingen. Hela församlingen står också i gapet för hela området där vi finns. Men nu när David hade syndat själv så kunde han inte stå i gapet, och därför drabbades flocken av Herrens domar. Och han kunde inte heller höra Herrens röst. Inte förrän profeten Gad talat till honom och han lydde vad Herren sa. Så vi ser lydnaden här också som är viktig, va? Och så lydnad, det är någonting som Herren faktiskt begär av sitt folk, att vi lyder honom. Och sen ser vi också att Herren bekräftade att han hade tagit emot offret som David hade gjort genom att han svarade med eld och bönen här. Så efter att David hade sett att han var bönhörd, då frambar han. Vi har först offrat han och sen måste han ha framburit offret också. Då kunde han höra Herrens röst igen. Då hade han fullbordat hela befallningen. Så om vi tittar i andra krönikeboken 21 så är det där är en kung som heter Joram som syndar. Och han var gift med en dotter till Ahab och han gjorde det som var ont i Herrens ögon, står det. Men i vers 7 står att Herren ville inte fördärva Davids hus. Varför? Jo, för att då hade ju David, dels så hade han slutit ett förbund med David. Så det står att han hade slutit ett förbund med David. Och sen hade han gett själv ett löfte, och Herren är trofast i sina löften, att han och hans söner skulle ha en lampa för alltid. Och här så kunde David också stå i gapet eftersom här hade han ingen oförsonad synd. Och då kanske någon säger så här, ja men det där är ju gamla testamentet, så gör väl inte Gud idag. Gäller det verkligen nu? Och då ska vi läsa i Matteus 5:17-20 så står det så här. Tro inte att jag har kommit för att upphäva lagen eller profeterna. Jag har inte kommit för att upphäva utan för att fullborda. Amen säger jag er. Innan himmel och jord förgår skall inte en enda bokstav, inte en prick i lagen förgå förrän allting har skett. Så Gud verkar likadant idag som i gamla testamentet. Det vill säga att han är samma Gud. Ja, det är ett annat förbund. Ja, det är det bättre förbundet. Vad är skillnaden? Jo, att vi har fått det fullkomliga offerlammet i Jesus Kristus. Men fortfarande så är det så att vi måste lyda sonen. Och vi har lagen på insidan när vi har blivit döpta i en helige ande istället för på stentavlor. Och Galaterbrevet 3:26-29 säger: alla är ni Guds barn genom tron på Kristus Jesus. Så här ser vi också att vi då har blivit genom tron på Kristus Jesus arvtagare tillsammans med judarna, va? Amen. Så, och då talar vi om de judar som tror på Jesus. Alltså alla som tror på Jesus. Inte alla som är fysiska arvingar till Abraham, utan genom tron blir vi arvtagare. Så alla ni som har i tron har blivit döpta till Kristus har blivit iklädda Kristus. Och så står det: här är inte jude eller grek, slav eller fri, man och kvinna, alla är nu ett i Kristus Jesus. Om ni nu tillhör honom,
som om ni nu tillhör honom, är ni Abrahams avkomlingar. Här är viktigt, va? Arvingar enligt löftet. Så då har vi del i de här löftena. Vi har blivit arvingar enligt det löfte Gud har gett Abraham. Och det har vi blivit genom Kristus Jesus. Genom vad han har gjort för oss på korset. Så vi ser att löftet som gavs till Abraham uppfylls till alla som genom tron på Kristus Jesus har tagits upp till att bli Guds barn. Vi har fått rätten att bli Guds barn när vi tror på honom. Då är vi arvingar också, och då ska vi också ärva. Så det nya förbundet är alltså det bättre förbundet, men det gamla är inte upphävt. Det nya förbundet är bättre därför att vi i Kristus Jesus är det fullkomliga offerlammet. Och i tron på honom blir vi födda på nytt till att bli nya skapelser. Och alla Guds barn är alltså då ett heligt prästerskap. Alla på nytt födda är söner och döttrar genom tron. Amen. Alla som döpts till Kristus död och uppståndelse och döpts i den heliga ande. Alla som låter sig bli uppfyllda av Kristus och formas till hans avbild. Alla som är ledda av anden. I gamla testamentet var det lagen som gällde. I nya testamentet blir vi rättfärdiggjorda genom trons saliggörande verk i den heliga ande. Amen. Amen. Men redan Abraham blev alltså rättfärdig förklarad på grund av tro. Det var innan lagen. Men han leder alltså oss. Den helige ande leder sina barn. Alla som är döpta den helige ande. Men Gud är alltså densamma. Och han verkar på samma sätt som i gamla testamentet. Så vad har vi lärt oss? Jo, att Gud är helig. Att nåden ger oss inte rätt att leva i synd. Som vi ser när David syndat kunde han inte stå i gapet för folkets synder. Han kunde inte höra Guds röst. Så Gud fick sända en profet och domen kom också över folket. Alltså det vill säga domen kom över folket. Så när folket syndat kunde han stå i gapet för folkets synder och han kunde höra Guds röst. Så följ med när jag försöker gå igenom den här undervisningen. Så att jag försöker alltså få er att förstå vad som händer idag utifrån det här. Så det finns ett undantag till det här. Och det är när någon i församlingen går emot uttryckliga order från Gud. Som har getts genom ledningen. Alltså när någon i församlingen syndar fast de förstår bättre. Vi läser om det här i Josua 7. Och då var det så att Josua hade tagit över efter Mose. Och de hade börjat erövra Israel. De hade börjat inta löfteslandet. Och Herren hade gett Jeriko i deras hand. Och i Josua 6:18 så läser vi. Ni ska hålla er borta från det tillspillogivna. Så att ni inte själva blir tillspillogivna. Då blir ni orsak till att Israels läger drabbas av tillspillogivning. Och ni drar olycka över det. I kapitel 7. Så läser vi att Israels barn förgrep sig på det som hade getts till spillo. Och då upptändes Herrens vrede mot Israels barn. Och det var Akan som gjorde det. Men det drabbade alla Israels barn. Alltså då tvingades Israel fly för fienden istället. Så männen i Ai då, som Bibeln säger, låg i Bet-Aven öster om Betel. De där dödades då omkring 36 män av dem och de blev de och förföljde de övriga ut med stadsporten. Det var männen i Ai som gjorde det. Och Josua rev då sönder sina kläder och föll ner på sitt ansikte inför Herren och frågade: "Varför har detta hänt?" Och Herren svarade honom: "För här sände alltså Herren ingen profet, för att Josua hade inte syndat, han hörde Herrens röst och folket var varnat. Men de hade gjort det ändå. Och Herren sa i vers 11 att Israel har syndat, de har överträtt mitt förbund som jag ingått mot dem. De har tagit av det till spillogivna, de har stulit, de har ljugit och de har lagt det stulna bland sina egna ägodelar." Amen. Så det är väldigt allvarligt, va?
Och då står det så här i vers 12-13. Därför kan inte Israels barn stå emot sina fiender, utan de måste fly för dem, till de är själva drabbade av tillspillogivning. Jag vill inte mer vara med er om ni inte skaffar bort från er det tillspillogivna. Stig upp, helga folket och säg, helga er till imorgon. Ty, säger Herren, Israels Gud, något till spillogivet finns hos dig, Israel. Du kan inte stå emot dina fiender förrän ni avlägsar det ifrån er. Så vad är det vi ser? När Israels herdar syndar, då sänder Herren pest och fördärvar Jerusalem. Och herdarna hör inte längre Herrens röst. De kan alltså inte ta emot det profetiska. Då blir de beroende av andra profeter. Och då vill det ju till att de lyssnar på dem. Men gör de inte det, då finns det ingen som står emot de här domarna. Så när folket i församlingen trots undervisning och varningar syndar, kan hedarna höra Herrens röst. Så församlingen dukar under för fiender. Om det inte då man skaffar bort det här till spillogivna. Vi ska läsa i Hosea 4:1-12, som är ett starkt bibelord. Och här står det Herrens anklagelse mot Israel. Hör Herrens ord, ni Israels barn, till Herren går till rätta med dem som bor i landet. Eftersom ingen sanning och ingen kärlek och ingen kunskap om Gud finns i landet. Man svär, man ljuger och mördar och stjäl och begår äktenskapsbrott. Man far våldsamt fram och blodståd följer på blodståd. Därför sörjer landet och allt som lever där tynar bort. Både djuren på marken och fåglarna under himlen. Till och med fiskarna i havet förgås. Känner vi igen det här? Ser vi faktiskt miljöförstöring, va? Så ingen ska anklaga eller gå till rätta med någon annan. Ditt folk liknar dem som anklagar en präst. Du ska komma på fall om dagen. Också profeten ska komma på fall tillsammans med dig om natten. Också din mor ska jag förgöra. Mitt folk går under i brist på kunskap. Eftersom du har förkastat kunskap ska också jag förkasta dig. Så att du inte längre är min präst. Du glömde din Guds undervisning. Därför ska också jag glömma dina barn. Ju fler de blev, desto mer syndade de mot mig. Därför ska jag förvandla deras ära till skam. De lever av mitt folks synd och längtar efter folkets missgärning. Därför ska det gå prästen och folket lika. Jag ska straffa dem för deras vägar och för deras gärningar ska jag vedergälla dem. De ska äta men inte bli mätta, bedriva otukt men inte föröka sig. Till de har upphört med att hålla sig till Herren. Otukt och vin, gammalt eller nytt, ta bort förståndet. Mitt folk frågar sin avgudabild av trä till råds och hämtar svar från sin stav. Ty en otuktsande har fört dem vilse så att de bedriver otukt och överger sin Gud. Ja, oj, mycket allvarliga ord. Så här ser vi hur Herren också dömer det här. De går till okulta, alltså till häxor och trollkarlar och astrologi och andra religioner. Därför att det har kommit in en otuktsande i dem, står det. Och då dömer Herren det här. Och då går det prästen och folket lika. Det blir ingen skillnad. Det kommer en dom både över prästen och över folket. Så när folket i församlingen också, trots undervisningen och varningar, syndar, då kan alltså herdarna fortfarande höra dess röst. Men annars så gör de inte det. Och då blir det blinda ledare som blinde leda. Så när församlingen lyssnar på sina herdar, och varken herdar eller församlingen syndar, då blir man istället attackerad av fiender. Men då ger Herren församlingen sina fiender, alltså församlingens fiender i församlingens hand, så att församlingen segrar. Om herdarna och församlingen syndar kommer ödeläggelse och förstörelse oavsett hur mycket man arbetar, och fienden kommer att segra. Så utifrån den här undervisningen så kan vi förstå det som pågår nu. Det krig David utkämpade, utkämpar vi nu i bön. Inte med fysiska svärd,
Men då som nu så måste vi strida mot synderna, mot okkultism, mot otukt och allt sånt där i våra egna liv och förkunna Guds ord. Mot utlevd homosexualitet. Vad är det som förekommer pest och krig och svärd i vår tid? Paulus förutsåg det i andra Thessalonikerbrevet 2:3. Låt ingen bedra er på något sätt. Ty först måste avfallet komma och laglöshetens människa, fördärvets son, öppet träda fram. Motståndaren som förhäver sig över allt som kallas Gud eller heligt, så att han sätter sig i Guds tempel och säger sig vara Gud. Och det här betyder alltså att antikrist verkar inte kunna framträda så länge församlingen brinner, så länge församlingen lyder Herrens ord, så länge församlingen lever heligt och rent. Så länge vi som är Guds folk kommer samman och både tillber men också skaffar bort sånt ifrån oss som Herren vik till förintelse. Så att vi lever fläckfritt då, till ande, själ och kropp genom att vi lyder sonen. Och genom att vi lever i hans kärlek, i hans agape. Och låter korset döda vårt kött. Men som vi vet så har vi nu många kyrkor, alltså kyrkoledare, där man slutat lyda sonen helt enkelt. En del tar in yoga och österländska religioner och till och med förvränger Guds ord och säger att genom det här så får vi in människor till Gud. Vilken lögn, det är inte sant. Det är en lögn. De är bedragna och de bedrar andra. Det är väldigt allvarligt. Då kan de inte stå i gapet och då kommer Guds domar. Och det här sker över hela västvärlden. Och då finns det ingenting som gör att vi kan stå emot fienderna heller. Så Gud, han liksom böjer sig inte under människans standard. Det är inte vi som ska definiera vad kärlek är. Det är inte vi som ska definiera vad som är rätt och fel och vad som är gott och ont. Utan vi måste böja oss för Gud och hans standard för vad som är rätt och fel och gott och ont. Om vi ska få leva. Om vi ska få leva. Och bli välsignade också under vår livstid. Och det står så här, ve er står det. Ve er som flyr till Egypten när man drabbas av olika saker. Så att vi kan ju se nu till exempel när covid-19 och covid-20 och alla de här covid-varianterna har kommit. Då springer folk till Egypten. Och så vänder man sig till Egypten och så ger man världen och vetenskapen äran. Om man håller sig frisk och blir man sjuk då hittar man på någon annan anledning. Men Herren har sagt att vi är som flyr till Egypten. Och det står till exempel i Jesaja 31. När Herrens dom kom över Jerusalem, Juda och världen, på grund av Israels och Judas synder, sa Herren genom profeten Jeremia i 42:19-21. Herren säger till er som är kvar av Juda, bege er inte till Egypten. Besinna att jag idag har varnat er. Ni bedrog er själva när ni sände mig till Herren, er Gud, och sa, bed för oss till Herren vår Gud, och vad Herren vår Gud än säger ska du tala om för oss, så ska vi göra det. Jag har nu idag talat om det för er, men ni har inte velat lyssna till Herren er Guds röst efter allt det som han har sagt mig att tala till er. Var förvissade om att ni kommer att dö genom svärd, hunger och pest på den ort ni så gärna vill komma och bo där. Så när Herren sänder domar så gör han alltså det för att vi ska vakna. Och om vi inte vaknar då utan flyr till världen och söker beskydd där och litar på världens kunskap och styrka, då kommer vi att dö. Det är vad ordet säger. Så därför säger Jesus i Matteus 24:6 att stridslarm, rykten om krig och sådan måste hända. Det måste hända. Det är inte så att vi kan be bort det. Se till att ni inte blir skrämda, står det. Se till att ni inte blir skrämda. Till detta hör att folk reser sig mot folk. Rike mot rike. Och hungersnöd och naturkatastrofer kommer på den ena platsen efter den andra. Detta är början på födslovåndorna. Så vi kan se. Ja, man måste vara blind om man inte ser. Det har börjat. Det måste hända, säger Jesus.
Kan vi alltså be bort vad som måste hända? Nej, det kan vi inte. För inte en bokstav ska gå förlorad, inte ett kommatecken, förrän allt det som står i skriften har blivit uppfyllt. Vi kan inte be mot Guds vilja. Vem blir slutfrälst? Den som håller ut till slutet, säger Jesus. I Matteus 24:21 står det så här. Ty det ska bli en så stor nöd att något liknande inte förekommit sedan världens begynnelse. Och aldrig mer ska förekomma. Detta läser vi även om i Daniel 12:1-2. På den tiden ska Mikael träda upp, den store försten som står som försvarare för dina landsmän. Det kommer en tid av nöd som inte har haft sin like ända från den dag då människor blev till, ända till den tiden. Men på den tiden ska alla bland ditt folk bli frälsta som står uppskrivna i boken. Halleluja! Så då är det många som kommer att, som sover i mullen, som ska vakna. Några till evigt liv, andra till förakt och evig skam. Men de förståndiga ska lysa som himlavalvets ljus, och de som har fört många till rättfärdighet som stjärnor för alltid och för evigt. Ni är kloka om ni tar in de här orden och behåller dem och gör som det här ordet säger. Hur ska vi leva när vi ser allt detta hända? Heligt och rent. Heligt och rent. Det betyder att vi lever inte för oss själva, inte för att göra vår vilja, utan att vi lever för Jesus och för att göra hans vilja. Avskilj dig från allt som är orent. Gör dig av med det som Herren har vikt till förintelse. Gör dig av med det så att inte du också blir vikt till förintelse. Gör dig av med alla avgudar. Gör dig av med det som du har litat på, som inte ska bestå i domen. Överlåt dig helt och hållet åt Jesus. Herren sa till mig angående arbetet här: dra inte ner på takten. Låt dig inte störas. I andra Petrus så står det att när allt går mot sin upplösning, hur heligt och gudfruktigt ska vi då inte leva? När du nu har lärt dig att synd gör att du inte hör Herrens röst. Om det nu är någon som inte hör Herrens röst, då kanske det är så att du behöver gå till Herren och be honom öppna ditt hjärta. Omvända dig. Gör som David. Res upp ditt bönealtare inför Herren och Jesus varje dag. Börja varje dag med att överlåta din kropp åt Herren. Bekänn dina synder. Låt honom uppfylla dig med helig ande. Sök hans vilja och fråga honom om hur du ska få seger över dina fiender. Läs ett ord varje morgon och varje kväll. Ge Herren dina händer och dina fötter och din mun och låt honom använda dig. Du ska inte använda honom, för det är new age. Det håller inte vi på med. Han ska använda dig. Håll dig borta från alla andra religioner. Det finns bara en väg till Gud och det är Jesus. Och det finns bara en sann Gud. Det finns bara en Gud och det är vår Fader i himlen. Och vi kan bara komma till honom genom sonen som både var 100% människa, 100% Gud. Och vi måste leva i den helige ande genom att låta hans saliggörande verk ske i våra hjärtan så vi blir förvandlade. Amen. Och sen ska du lovsjunga honom och spela för honom i ditt hjärta och börja och avsluta dagen inför hans ansikte. Amen. Då ska han ge dig sin eld. Då ska han svara från himlen med sin eld och ge dig sin olja, sin frid, sitt vin. Och den här friden han ger, den övergår allt förstånd. Fäst din blick på himlavarvet. Ja, kriget kanske bryter ut i år. Det kanske bryter ut snart. Hur ska vi be? Matteus 24:20. Be att ni inte måste fly på vintern. Be att det inte sker på sabbaten. Vi kan be att kriget inte kommer på vintern, men vi ska inte be att kriget inte ska komma. Därför att Guds ord säger att det måste komma. Det måste komma.
Låt oss vara ett folk som älskar sanningen och som lyder sonen så att vi får se livet. Kanske kommer sonens änglar idag och hämtar oss, hans heliga, så att vi får samlas hos honom och möta honom i molnen. Gör dig redo. Födslovåndorna har börjat därför att avfallet kom först, som Paulus profeterat. Men se till så att inte du avfaller. Se till så att du håller fast vid din bekännelse. Se till så att du håller fast vid din tro. Se till så att inte kärleken kallnar. Gör dig redo både för lidandet som kommer över världen. Att stå emot det onda genom att leva helt för Jesus. Håll Jesus helig i ditt hjärta. Håll honom över allt annat. Låt inte ett ont ord komma över dina läppar om honom. Prisa honom, tacka honom, ära honom, upphöj honom, så ska du segra. Snart hämtar änglarna Jesu brud. Du är väl med då? Amen. Du är väl med? Nu vill jag be för dig som kände att det här talade till mig. Jag vill be för dig. Jag vill be för att Herren ska bevara ditt hjärta och dina tankar i honom till evig tid. Herren är här. Han är här med sin närvaro och den är stark. Han är här. Låt honom inte ha dött för dig förgäves. Överlåt dig till honom idag. Bestäm dig för att vad som än händer, och även om alla andra tappar tron, så ska du inte göra det. Bestäm dig för att vara en som ska hålla ut. Den som håller ut så att du får vara med på förlossningens dag. Håll din blick stadigt fästad på Jesus. Låt ingenting dra dig av vägen nu. Bestäm dig. Bestäm dig i ditt hjärta. Tänk på härligheten som väntar dig som håller ut. Tänk på segerkransen. Tänk på glädjen. Tänk på allt det underbara som väntar den som håller ut. Halleluja. Låt oss få vara ett folk som får gå med i det här segertåget. Låt oss få vara det här folket som står där klädda i vita dräkter med palmblad i våra händer på den dagen och sjunger till lammets ära. Till lammets ära. Han som blev slaktad för våra överträdelser. Honom tillhör äran i evigheternas evigheter. Nu vill jag att vi sluter våra ögon. Och så lyfter vi upp våra hjärtan. Och så säger du så här. Du som känner att det här talade till dig. Jesus. Jag har bestämt mig. Jag vill följa dig. Jag vill följa dig för evigt. Bevara mitt hjärta och mina tankar och min själ i dig in till evig tid. Gör mig redo så att när du väcker upp och hämtar din församling, då vill jag vara med. Då vill jag vara med. För jag vill vara med dig. Till evig tid. Amen. Halleluja. Och till dig som bad den här bönen, så ska du veta att Jesus älskar den bönen. Och att han hör den. Nu ska vi sjunga en sång. Och är det så att det var någon nu som kände sig, men jag behöver nog samtala om det här. Jag behöver förbön. Så hör av dig. Hör av dig. Jesus vill att alla ska segra och komma till vara med i himlen på den dagen. Alla. För Jesus har dött för dig. Så håll fast. Tack Jesus. Mm-hmm.
som är och han som ska komma. Han som var, han som är och han som ska komma. Helig, helig, helig är Herren Gud, den allsmäktige. Att den heliga ande säger att den som vill, eller alla som vill, ska få möjlighet nu att avsäga sig synder, som vi ska be ut om rening för våra munnar. Vi ska be ut om rening. Så du som vill, du kan följa med mig i bön, och så ska vi avsäga oss sånt som inte behagar Herren. Du som känner att du vill göra det, du gör det av fri vilja, men du ska veta att om du gör det, så kommer Herren att höra dig, och han kommer att rena dig med sin reningseld, med sitt blod. Han kommer att svara på din bön. Så du ska veta det, du gör det inte för mig, du gör det inför honom. Det är inför honom du gör det här, så det här är mellan dig och honom. Och jag står bara här som en ledare för att hjälpa dig i bönen och leda dig i bönen. Men det är han som gör verket, inte jag. För jag är bara en vanlig människa, men jag är Herrens tjänarinna. Så känner du så här, ja men jag vill be mer i den här bönen, så vill jag uppmana dig att ta chansen nu och gör det. För att det händer någonting när vi talar ut att vi vill avskilja oss för Herren och avskilja oss från det som är ont, avskilja oss från onda gärningar. Och när du har bett med, då ska jag också be ut att Herren renar. Så ska vi avsluta med rena mig med elden från din ande. Så då börjar vi med. Käre Jesus.
Jag väljer nu att avsäga mig alla fula ord. Jag vill avsäga mig en andemakt av svordomar. Jag vill avsäga mig allt ont, begär efter det som ögonen åtrår. Kanske det är någon som också lever i otukt, så då avsäger vi oss en otuktsande. Jag väljer nu att avsäga mig en ande av otukt. Jag vill leva helt heligt och rent för dig, Jesus. Fyll mig nu med din heliga ande. Amen. Tack, Jesus. Amen. Halleluja. Och Herren gör mäktiga saker när vi bara... Då ska vi hitta den här sången. Och ska se. Halleluja. Här har jag den. Rena mig med elden. Och efter det så stänger vi av. Rena mig med elden från din ande. Rena mig med elden från din ande. Till dig, du kungars lov.
jag ut att Guds ord som har gått ut till här idag ska inte återvända fåfäng, utan att ha verkat där det ska. Du som har överlämnat dig till Herren, du som har avsagt dig saker, se också om det är något du behöver rensa ut i ditt hem. Behöver du tala med någon, ring oss gärna. Vi ber för dig. Vi älskar dig. Jesus älskar dig. Jesus är den som botar dig. Vi är bara människor, men vi är hans tjänare. Vi vill gärna betjäna i bön om det, du behöver det. Välkommen på våra möten varje fredag klockan 19. Då har vi soppa och sen gudstjänst klockan 20.00.